Så där vi får lösa lite olika exempel här också. Vi tittar på när båda de här absolutbeloppen är positiva. Så både den och den ska vara positivt. Och den är ju positiv om x är större eller lika med 2. Och den här blir positiv om x är större eller lika med minus 3. Så om vi undersöker då när x är större eller lika med 2. Då kan vi bara ta bort de här båda absolutbeloppen. Få x minus 2 plus x plus 3 lika med 12. 2 stycken x plus 1 är lika med 12. Vi tar minus på båda sidorna. Då får jag 11. Och så delar jag med 2 på båda sidor, Så får jag att x är lika med 11 halva. Så det här är min första lösning. Och det här 11 halva det är ju så mycket som 5,5. Och 5,5 är ju större än 2. Så det är inga problem där. Sen får vi titta nästa. När den här blir negativ men den där är positiv. och Då måste x vara mindre än 2 För är det här mindre tal än två, då blir den negativ. Men den här ska vara positiv. Så vi har att... Och vi har att x är större eller lika med minus 3. Så vi har ett intervall och det här intervallet brukar vi skriva som minus tre x 2 Så där brukar vi skriva intervallet. Så då är den negativ och den är positiv. Och Då måste vi göra på följande sätt. Då måste vi sätta ett minustecken före den första, x minus Och Den andra kan vi bara ta bort, så x plus 3. Och det här... Är lika med 12. Vi tar bort parentesen här, minus x plus 2 plus x plus 3 är lika med 12. Sådär. Och så ser vi minus x plus 1, de där två tar bort varandra så vi får 5 är lika med 12 så det här är en motsägelse. Lösning saknas i intervallet. Så. Och så sen tänker vi då när både den och den är negativa. Så då måste vi ha en parentes. Vi ska, ska tala om när det blir så. Och det är ju när x är mindre än 3. Minus 3. Så x är mindre än minus 3. Så då får vi att x minus 2 inom parentes minus och så sen plus och sen minus second, så det blir minus x plus 3 är lika med 12 så det här är då minus x plus 2 minus x minus 3 är lika med 12 minus minus blir plus så det blir minus 2x och så blir det minus 1 är lika med 12. Adderar 1 på båda sidor så får jag minus 2x är lika med 13. Sådär. Och så sen delar jag med minus 2 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 13 halva. Så där har jag min andra lösning. Så svar x1 är lika med 11 halva x2 är lika med minus 13 halva. För er som vill skriva det här i decimalform så är det där 5,5 och det där är lika med minus och så blir det 6,5. Sådär.